Under andra världskriget avrättade nazisterna mer än 6 miljoner judar. i koncentrationsläge. Men nazisterna stal också guld och andra tillgångar från judarna för miljarder. kronor. Mm, en stor del av guldet har hittats, men mycket är fortfarande borta. Och Mysteriet om vad som hände med det här försvunna guldet det har jäckat forskare och skattjägare i snart 80 år. Precis. Eh, journalisten och författaren Marcus Wallén har i sin nya bok Nasiguldet och de invigdes eh, hemlighet följt eh, guldet i spåren. och har faktiskt också- vi har hittat ett intressant band till Sverige. Vi säger god och välkommen hit, Marcus. Tack. Det bok handlar ju om det som har kallats historiens största guldron. Hur mycket guld och värdesaker handlar det om egentligen? Vi sa här för miljarder kronor. Ja, det handlar om enorma mängder. Mm. Hela Europa plundrades. ju. Centralbanker tömdes. Privatpersoner fick sina bankkonton länsade. Koncentrations- och förintelselägenas offer plundrades på det allra sista de ägde. Mm. Ända in i döden så blev de, så blev de plundrade. Mm. Så man kan kalla det kanske för, för historiens värsta rövarstat, mm. Mm. Tredje riket. Vad, vad användes guldet till? Guldet användes Till den tyska riksbanksreserven. Det användes till exempel i affärer med neutrala länder som Sverige. Mm. Hamnade något guld i Sverige? Eller indirekt. då kanske? Men, men även direkt? Det Genom de här affärerna. Ja. Det gjorde det, det, gjorde det. jag vet att krigets slutskede så skickades det lite guld till den tyska ambassaden i, i Stockholm också. Mm. Alltså, det finns ju ett, i, din, i din väldigt gedigna bok, i den här jakten kan man säga på det guld. så finns det ett intressant band till Sverige för vill säga. Du har följt och kartlagt en ung tysk diplomatson, Hubert von Blücher hette han. Vem var han och vilka band hade han till vårt land? Vi ser en bild på honom här. Ja, han, föddes, han föddes i Stockholm 1924 i december. Han var son till en diplomat som arbetade här i staden. och Hubert var också, blev också gudson till en väldigt, väldigt berömd svensk. Sven Hedin, mm. författare och upptäcktsresande. Mm. Och de två, eller hela, hela familjen från Blush egentligen fortsatte att, att hålla kontakt med Sven Hedin. De brevväxlade i en massa år med varann, skickade hundratals brev till varann. Mm. Hur upptäckte du den här kopplingen? Den läste jag om i en annan bok. Mm. Och sen började jag forska och, och så hittade jag alla de här breven i, i Sven-Hedin-arkivet, finns de som bevarade. Mm. Jag tror vi har en bild här också på, på Sven-Hedin och Hitler faktiskt, jag tror vi ska få fram den här också. Här har vi den. Mm. Ja, det måste vara från Olympiaden i Berlin, 36. Mm. Sven-Hedin höll tal där. Mm, okay. alltså, uh, Hubert von Blücher var ju då med och gömde undan guld som tillhörde judarna och han avslöjade sig själv i ett brev då till Sven-Hedin, vad skrev han? Ja, kanske. Det får man tolka själv. Han, de äh, grävde ner pengar i familjevillan, den von Blücherska familjevillan i Garmisch-Partenkirchen i Sydtyskland. Så grävde man grävde ner dollarbuntar i kaffeburkar, kakburkar och så grävde man ner allt i tomatlandet, mm. så att inte amerikanerna skulle, skulle hitta det. Men de blev ändå påkomna, äh, Hubert von Blücher och hans... Och de andra sammansvurna, det var, de var en, ett gäng privatpersoner och militärer som gjorde det här. Och de blev påkomna och de fick lämna över pengarna till amerikanerna. Det gjorde man i augusti 1945. Mm. Okay. Och fick ett, ett, eller ett maskinskrivet kvitto på det här. Och då lämnade man tillbaka till ja, som precis. hade och så Och då saste att man hade lämnat tillbaka allt. Men, Men. Allt, allt eftersom det här så hade ryktats om att kanske man inte riktigt lämnade tillbaka allt ändå. Nej, för det måste ju vara svårt att kontrollera. Jag. Ja, det är helt omöjligt att kontrollera ja. i princip. Och det vet man än idag inte om, om allt var Nej, eller? men det har ryktats i många, många år efter det här så ryktades det om att, att det inte riktigt var allt som lämnades mm. över. Mm. Och du gjorde en resa i samband med den här boken också ner till här berömda... Ja, det gjorde jag. Jag ska bara berätta. I, ja. i, i, i Stockholm då så hittade jag, hittade jag ett brev som, som Hubert skickade till Sven Hedin två månader efter att man hade lämnat över pengarna. Så, så skickade Hubert ett brev... Eh, där han ville ha Svenedins hjälp att flytta till Sverige. han ville studera i Sverige. och Svenedin behövde inte oroa sig för pengar, för Hubbers finansiering var fixad. Mm. En riksläkting utomlands hade lov att betala allt, oavsett vad det kostade. Mm. Oavsett vad det kostade. Ja. Det är ganska, ja, det är ganska ja. höga odds. Liksom. Ja, och det är i en tid när hela Europa är slaget i spillror. Ja. Kanske då peka lite grann på att en del var ja. kvar. Då. Men du, du åkte ner i alla fall till, till det här, den här platsen där man hade grävt ner dollarbuntarna. Ja, jag hittade. Hur, hur? ja. hittade guldgroparna efter, ja. efter en del sökande. Hur var det att befinna sig där? då? Det var väldigt spännande. Det var en väldigt, väldigt tyst och isolerad plats belägen ganska högt ovanför en djup alpsjö. Så man fick följa, följa stig, stigarna upp. Mm. Otroligt vackert. Ja. Men det var inte utmärkt? på något sätt? Eller? Det var Nej. Det var inte ja. Ja. Jag gick förbi den där gropen flera gånger utan att se den. Mm. Men vad, har, vad har den här resan lämnat liksom för, för spår i dig? Lärt mig en hel massa. Ja, när jag började så hade jag en ganska vag uppfattning om naziguld. Jag visste att mm. det fanns nåt som kallades för det, och att Europa plundrades och att en del försvann sen. Men så mycket mer visste jag inte. Men, men, 2015 så man, trodde man i Polen att man hade lokaliserat ett guldtåg som hade gömts under krig under marken. Men då blev jag väldigt intresserad, det var jättespännande. medan det pågick, men sen så framkom det att det fanns inget guldtåg under marken. Mm. Men då hade jag redan börjat läsa och blev nästan besatt. och, mm. och läste allt jag läste ja. det, det här har ju lockat väldigt många, från författare till äventyrare ja. för att hitta mer av det här. Ja. Till guldet. Alltså, ja. Vad tror du själv, finns det kvar någonstans nedgrävt- eller inmurat i någon vägg? Eller, men alltså, vad tror du? Jag tror att det mesta faktiskt hittades under kriget. Och, och så, mm. kort efter kriget så, så kom väldigt, väldigt en väldigt, väldigt stor del till rätta mm. och, och återbördades till stater framförallt som hade fått sina riks centralbanker plundrade. Mm. Men en liten del så återfanns aldrig. Nej. Och den, den lilla delen kanske inte är så stor i procent, Nej. Med, med tanke på allt som, som fanns. men, men det ändå värt, den är, det skulle ändå vara värd ohyggliga mängder. Jag tänker på det när, man, när man ser bilden här. Jag besökte Auschwitz och Birkenau i, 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 i höstas och det var så tydligt det du sa också att de plundrades in i döden på hur mm. de ägde. Där fick man se allt ifrån ja, håret egentligen till väskor och allting. Liksom. allting det var ju verkligen, de strippades ju, mm. ja, som du själv sa, in i döden. Ja. Det var väldigt, väldigt tungt att se det där faktiskt på plats. Mm. Men du, vad hände sen med Hubert von Blysköt? Kom han till Sverige? Eller? Han kom aldrig han till Sverige. Nej. Han, han gjorde... Han gjorde flera försök, men han, han lyckades aldrig få in, in resepapper då, mm. kort efter kriget. Sen flyttade han till Sydamerika. Han började jobba inom film. Han var med och producerade flera filmer, Bland annat en i regnskogen. Sen flyttade han till Kalifornien och jobbade bland annat för Disney-koncernen. Mm. Han skrev manus och regisserade. Mm. I slutet av 50-talet flyttade den hem till Västtyskland. Eh, mm. mm. De judar som överlevde världskriget och deras världskriget anhöriga, har de fått någon typ av ekonomisk kompensation eller ersättning? De fick vänta väldigt länge. På det. Eh, på 90-talet började man prata mycket om, om att kompensera för intelsens offer. Och, och Det upprättades en fond sen. Så många många år senare... så. Mm. Mm. så. Och vad handlar det om för summor? handlar om miljarder många många ja. miljarder mm. Men nu, nu är boken här och, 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 och du har delvis rätt, du har rättat ut ända ett och annat frågetegn mm. Hur känns det när allt är klart nu då? Känner du dig nyfiken på rota ännu mer? Eller? Det, gör jag. Ja. det gör jag, det finns, det finns massor mer att titta på där ja. Ja. Så det här är bara början? Det är bara början ja. Då kanske vi ses här igen då så ja, om. Det. Ja. Stort tack för att du kom tack. Marcus Wallen, Aktuell med Nazi-bullet och de invigda hemlighet